För oss på Riksbyggen är det lika viktigt att du får vara den du är som att du får möjlighet att bli den du vill vara. Kanske vill du gå i någon annans fotspår. Eller så är du den som leder vägen och skapar nya möjligheter. För dig och för andra. Oavsett vad du söker, vad du brinner för eller vad du vill uppnå, står vår dörr öppen för dig. Välkommen in till Riksbyggen.